Biter han det, Cocky? Ja. Det går bra. Ja, det går bra tjejerna. Ja, vad var det som lät? Mm. Det gick bra. Ja, det gick bra. Ja, det var bara bilen. Lär du dem sen som bestämmer, Cocky? Ja. Precis. Ja. Vet han dig? Fira, kan du vara lektant? Kan du vara lektant till bebisarna? Ja. Så fint det ligger. Ja, Batman, skäller du på mamma? Ja, det är du som är chefen, Cocky. Mm.